Hej och välkomna till Maktskolan, där jag diskuterar saker som jag har skrivit om i min bok Maktspelet. Förtydligar, vidareutvecklar, svarar på frågor, kanske dansar lite dans eller gör någonting annat jag känner för som har med boken att göra. I den här delen ska vi prata om någonting som borde vara en sån självklarhet så att jag inte ens skulle kunna ta upp det. Men det är också någonting vi är extremt dåliga på att göra, och så länge vi är dåliga på att göra det så är det desto viktigare att du gör det bra och att det blir ett ovärderligt vapen för dig i din arsenal av strategier när du ska spela maktspelet. Det handlar om att ge beröm. Nu kanske det låter lite konstigt här att ska prata om beröm. Vänta nu, ska du ge beröm för att få makt? Det låter ju inte trevligt. Men så här är det, att om du kan ge beröm på rätt sätt så kommer andra människor att ge dig makt. Så det är bara upp till dig hur mycket du vill berömma folk eller inte. Och vad menar jag då med att ge det på rätt sätt och inte? Jo, så här är det. När vi ger någon beröm så av någon anledning så har vi en tendens att vi måste haka på någon kritik efter det där berömmet. Vi säger saker och ting som jätterolig fest, var synd att spriten tog slut så tidigt. Eller bra bok du skrev fast jag gillade inte del 4. Vad som helst, bra rapport men det där var inte så bra. Jag vet inte varför vi envisas med att göra det här. Jag har 2 tänkbara skäl till det. Det ena är att om vi bara ger någon beröm och säger det här gjorde du bra, då ger vi dem också status. Och är vi det minsta osäkra på oss själva, då vill vi inte ge någon högre status än vi själva. Så vi berömmer dem och sen behöver vi plocka ner dem igen statusmässigt för att visa att vi fortfarande behåller någon form av hierarki. Eller så handlar det om att vi vill visa att vi minsann kan tänka en egen tanke, och enklaste genvägen till det är att kritisera någonting som någon annan redan har gjort. Då behöver vi inte tänka något kreativt själv. Vi kan bara titta på vad någon gjort och sen säga att det där var inte så bra. Så verkar det som att jag har ett analyserande sinne, och då säger vi att fin klänning du har, synd att så många har den. Men om du kan ge beröm till någon utan att haka på den här kritiken, då har du skapat en bundsförvant för livet. För tro mig, de kommer veta att spriten tog slut för tidigt. Han kommer definitivt veta att det finns några till som har den där klänningen. De behöver inte höra det från dig också. Om du bara vågar säga vilken fantastiskt bra fest ni bjöd på, tack för det. Vilken otroligt fin klänning du har köpt. Vad den klär dig. Och sen stannar där. Då har du gjort en människa lycklig. Du har visat att du uppskattar samma sak som de uppskattar, och du har sett deras ansträngning. Det är allt som behövs. Och vi tycker ju om människor som ser oss. Så våga beröm folk på rätt sätt. Våga kliva tillbaka, ge dem status, ge dem det de har gjort. Och de kommer vara beredda att ge dig tillbaka allt du ber om. Inom vissa gränser. Nästa del av Maktskolan ska vi titta lite på det här med språket. Hur vi missbrukar det och hur otroligt effektivt det kan vara i maktsammanhang när vi istället använder det på rätt sätt. Ses då!